Hej allihopa! Det är sällan man ser svensk propaganda bli så här söndersågad, och det är med god anledning. Under hela den här 17 minuter långa intervjun behandlas en ung musiker som knark-Hitler. Och de försöker seriöst skylla Socialdemokraternas misslyckade miljonprojekt på en ung artist. Ta en titt. Det är mörkt. Det är skjutningar som vi hör om hela tiden, det är knark. Det är det som är inne just nu. Du vet, jag kan inte släppa musik ingen gillar. Alltså folket dras ju till den här musiken. I förorterna det förekommer mycket kriminalitet, alltså överallt i förorten. Om alla upplever det, då kan ju alla relatera till det. Jo, men om alla vet om det, så undrar jag varför man måste sjunga om det som alla vet om. Och det blir en dubbelmoral när jag får höra att du inte gillar det. Skulle det vara helt okult att göra tvärtom? Texter där man liksom tar avstånd för såna här grejer och pekar på ljuset, hoppet, för det är mycket mörker i de här texterna. För man kan ju få en känsla att du liksom romantiserar den här, att leva i det här fett och det är coolt och det är kokain och sådana saker. Alltså nej, det är inget coolt och så exakt med det. Så du skulle inte vilja skriva en text med mig? Alltså vi skulle ju jättegärna kunna skriva en text. Men om kärlek eller om någonting liksom positivt. Det finns en väg ut. Nu när du har dina 40 miljoner lyssningar, då kan man ju faktiskt förändra. Vi kan ju liksom hjälpa till att göra världen lite bättre. För man kan ju få en känsla att du liksom romantiserar den här, liksom, att leva i det här. Okej. Så svenskar har alltså inte Netflix. Hur många filmer finns det inte som avbildar kriminalitet, våld och droghandel på liknande sätt? Ta bara svenskarnas favorit Snabba Cash. Hatar den skitfilmen förresten. Huvudkaraktären är en bortskämd Svensson som lider av kapitalistpsykos. Bokstavligt talat bara börjar med det för att han vill leva Stureplan och vara ett överklasskräk och tjäna snabba pengar utan att ta den härliga långa vägen dit. Totalt osympatisk, och svenskarna älskar skiten. Expressens recension beskriver huvudrollen, citat: med Snabba Cash blir han Joel med hela svenska folket. Sådan utstrålning. Om jag, helt heterosexuell, ser den här filmen och känner för att knulla huvudkaraktären i arslet, då kanske det säger någonting om hur jävla sliskiga ni är med tanke på vad ni imponeras av. Helt hetero förresten, 100%. Så tänk på det. Så du skulle inte vilja skriva en text med mig? Om kärlek eller om någonting liksom positivt. Det finns en väg ut. Vilken jävla kommunist. Kan du inte rappa om kärlek istället för det som har gjort dig framgångsrik? Ja, för alla gillar kristen rap utan några som helst referenser till våld. Det är verkligen så här spännande musik att lyssna på. If you wanna reach those kids on the street, then you gotta do a rap to a hip-hop beat. So I gave my sermon an urban kick. My rhymes are fly, my beats are sick. My crew is big and it keeps getting bigger. That's 'cause Jesus Christ is my nigga. Frågade någonsin Malou Timbuktu ifall det var lämpliga texter att vilja slå Jimmy Åkesson gul och blå? Märkligt att det inte blev något ramaskri när man bokstavligt talat uppmuntrar till politiskt våld. Fast medieetablissemanget kanske vill att högerväljare ska bli ihjälslagna. Efter den här PK-intervjun så berättade Greekazo att, citat: jag kom dit för att prata om min musik och jag blev indragen i en debatt om narkotika. TV4 lovade mitt team att det aldrig skulle bli så här när vi bokade detta. Slutcitat. Hur många gånger har man inte hört liknande? Media ljuger verkligen om alla. Inte bara högerväljare. Det här speglar min erfarenhet med journalister också. Så fort de kan ljuga om någon för att uppfylla sin egen personliga agenda, så gör de det. Och sen lipar de över att förtroendet för medier rasar. Ja, vad fan tror ni? Och jag gillar verkligen att lyssna på de här texterna. Du och jag kan slösa tid, du och jag kan röka weed. Mig kan förstöra liv, kommer med min mördarbil. Skulle du säga att dina texter berättar någonting speciellt om det liv som du och andra i din ålder lever? Och kriga inte det sista, om det är kuk du vill mäta, då det är min block du får kyssa, och du lyssnar på min rap. Ja, det skulle jag säga. Vad tänker du att du berättar om? Jag tycker att jag berättar från allas perspektiv och från mitt perspektiv och hur det ser ut. När en vit svensk rappare med perfekt svenska och sina kokaintexter gästade Malou, då blev det en framgångssaga som fokuserar på den gulliga relationen till mamma. Men när en inte så svensk rappare gör precis samma sak, då har han plötsligt större ansvar än vår statsminister. Och jag gillar verkligen att lyssna på de här texterna. Hur fan tänkte ni där? Själv har jag alltid förstått att vänstermedia ser oss invandrare som husdjur.
Men varför försöker ni åtminstone inte dölja det här vänstervridna överklass-snobberiet som ni så fruktansvärt lider av? Poängen här är inte att man behöver gilla Grecasos musik eller tycka att den är sund. Poängen är att det är riktigt vidrigt hur vänstermedia behandlar en 18-årig underhållare som om han vore politiker. Att de uppenbarligen inte har någon åldersgräns på vem de vill fånga i en gotcha-intervju. Inte konstigt att journalister har dåligt rykte och att förtroendet för er sjunker. Ni funkar som psykopater och ni får utlösning av att utnyttja folk. De största pundarna i hela Sverige är överklassen i Stockholm. Stockholm är i Europatoppen för schack. Och polisen bryr sig inte när slickade blonda Stureplans använder tunga droger. Men de är väldigt glada att åka till förorten och arrestera folk som statistiskt sett inte knarkar i närheten lika mycket. Det här betyder alltså att det nog är helt omöjligt att hela Stockholm inte inkluderas i de 40 miljoner lyssnare som har gjort Grecaso till en populär artist. Det kanske inte är konstigt att man vill peka fingret på någon annan då, för det är ju så typiskt svenskt. Lika typiskt svenskt som att låtsas vara tolerant antirasist i flera år och sen börja rösta på SD så fort det börjar flytta invandrare till ditt egna område. Det är hyckleri att gnälla på musiken som alla uppenbarligen uppskattar i det privata. Det är just vanliga svenskar som har gjort dessa artister stora, så varför ställs inga frågor till dem? Det finns inget som glorifieras med vår musik. Vi berättar bara om vår väg hit och de vägarna som vi har sett. Nu har vi fått turen att musiken ger oss andra vägar. Okej, låt oss jobba på det. Ska vi tryckas ner då? Om inte jag hade musiken, jag hade varit mycket problem för staten. Förstår du? Så de ska vara tacksamma att jag streamar bra. Förstår du? Jag har aldrig sett en kille i rånaluva göra så jävla bra poänger. God damn! Och jag gillar verkligen att lyssna på de här texterna. Så har man ju också en möjlighet, även jag som programledare och Malou som programledare, du som musiker. Vi kan ju liksom hjälpa till att göra världen lite bättre. Jag vill ju skriva en låt ihop med dig. Ja, det... På grekiska kan vi skriva. Jag lider med dig. Jag kanske inte gillar din musik, men som underhållare så är det här en helt jävla absurd sits att sätta sig i. Meningen är ju att föräldrar inte ska vara helt jävla dumma i huvudet så att de kan intellektualisera med sina barn om vad en lämplig förebild är. Det är inte meningen att du ska lämna din unge framför en iPad och förvänta dig att musik och sociala medier ska uppfostra den. Din skitusla karaktär som förälder är inte en anledning till att censurera konst eller internet. Varför ska vettiga människor lida för era defekter? Det är mörkt. Det är skjutningar som vi hör om hela tiden. Det är knark. Jag vill liksom sträcka ut en hand och fråga, ska vi försöka ta bort den här gangstertrenden för våra unga? Alltså, det borde göras, men jag vet ju inte exakt vad jag ska göra för att ta bort det här. Nej. Vad i helvete? Inte ens svenska politiker brukar grillas så här hårt om deras ansvar för samhället. Gangstertrenden beror på den sjuklöver som har skapat ett apartheidsamhälle. Där invandrare bor här borta och vanliga medelklass-svenskar tar världens högsta privatlån så att de ska slippa bo i mångkulturella områden. Ett journalistiskt problem när det gäller just makt är att journalister umgås med politiska makthavare på privat basis. Är det ett problem att journalister och politiker skvallrar och dricker vin? Det ligger mycket djupare än så. Det finns en samsyn om så oerhört mycket. Man har samma värdering. Det är alltså en övre medelklassvärderingar som finns väldigt mycket i journalistkåren. Och det spelar ingen roll om man står till vänster eller höger. Alltså det vill jag verkligen säga. Vad man säger är en sak, vad man gör är en annan sak. Jag mötte till exempel en socialdemokratisk kommunalråd häromdagen som sa till mig så här att jag har sett många gånger mina socialdemokratiska partikamrater har stått i tv och tidningar och sagt vad bra med integration och vad bra med mångkulturellt samhälle. Dagen efter kan samma person ringa upp till honom som då var vd för ett stort allmännyttigt bostadsbolag och säga att min son behöver en lägenhet. Och för fan inte i de här jävla negerområdena där ni framförallt har bostäder. Alltså sånt hyckleri finns va. Där finns då journalistkåren, i de rökridåerna finns vi va. Sen spelar det ingen roll om man käkar middag då och då, det kanske inte är så bra, jag vet inte. Men det sitter mycket djupare än så. Det sitter i språket, i tanken, i sättet. Det handlar inte om jobb.
Det handlar inte om skola. Det handlar om att socialdemokrater tror att man kan stoppa alla bruna människor i ett område och att de kommer bli jätteglada när ingen vanlig svensk vågar flytta dit. Ni, den skitnödiga medelklassen, pratar som att ni vore toleranta antirasister, men ni tänker ariskt, ni bor ariskt och ni lever ariskt. Det krävs inte särskilt mycket för att anses vara ett missfoster och uteslutas i det här samhället. Så utanförskap är väldigt enkelt att hitta. Det är inte raketforskning det här direkt. Det som gör att unga människor langar knark och springer runt med vapen är faktumet att du kan tjäna 10 000 om dagen bara på att sälja weed. Och när du lever i ett socialdemokratiskt utsatt område där skolorna är helt åt helvete, ja, då blir det helt enkelt mer lockande som alternativ. Särskilt när vänstermedia inbillar dig att Sverige består av rasistiska strukturer och att du därför inte har en enda chans att lyckas som invandrare bara på grund av din bakgrund. Problemen vi har i Sverige har funnits i ungefär 20 år och de har varit mycket mindre ifall ni hade fixat dem först innan ni tog in hundratusentals fler invandrare. Istället har Sverige insisterat på att ta in 2 miljoner invandrare på bara 30 år. Utan att ens vilja prata och erkänna integrationsproblemen som har funnits hela den här tiden. Och sen, efter allt det här, efter hela den här tystnadskulturen, efter all politisk korrekthet, så försöker ni skylla allting på en rappare. Musiken är bara ett av symptomen på samhällsproblemen som ni politiker har skapat. Så det är ganska uppenbart vad media håller på med här. Man håller sina favoritpolitiker om ryggen som vanligt. Hur länge satt du inne? Jag var borta i ungefär 2 år. De säger ju att fängelse är till för att rehabilitera. Ja, det är skitsnack. Vad händer när man är där inne? Det är inte det bästa sättet man ska lära någon som har gjort ett straff att kasta in i ett rum, förstår du? Det bygger upp mer ilska. Utav vad jag har sett det. Ja, förstår du? Jag har sett det. Men du kom ut i alla fall med en mindre bra plan. Ja, det var inte min plan överhuvudtaget. Jag tänkte jag hade planer på att göra något helt annat. Vadå? Bror, göra kaos. Fortsätta med det du höll på med innan? Ja, om inte värre. Sen jag sa på Gud, jag släppte bara en låt, sen jag gick med det bara. Förstår du? Ja, jag sa på Gud. Nice! Bra jobbat! Bra utveckling. Förmågan att uttrycka sig, mentala verktyg som låter en hantera känslor på rätt sätt och ett sundare socialt sammanhang. Det är faktorerna som räddar folk från dåliga handlingar. Men ni inom etablissemanget tänker inte så, eller hur? Svensson tror att fula tankar och fula ord är värre än fula handlingar. Och då får ni precis det samhället som ni förtjänar.